Det lyser i alla fall. Ja, nu lyser allt grönt. Kom igen. Ooh. Okej. Okay. Ska jag testa? Paja, oh my god. Inte mitt huvud. Oh my. Jag tryckte typ 5%. Hallå hörni, hoppas allt är fett bra. Idag har vi en nice video framför oss. Jag har precis kommit hit till Karlstad hemma hos dig Gabby. Och jag har köpt med mig, alright. Jag har köpt med mig den här alltså. Vi har nästa del i vårt så här radiostyrda äventyr. Vi har köpt en sån här radiostyrd bil i somras, den första. Asnice, tyckte jättemycket om den. Och det var typ så här vår insteg i världen. Idag har jag köpt, alltså det här är en riktig radiostyrd bil. Det här är, förutom att det är en av världens mest populära, jag har kollat runt och googlat och försökt hitta, och alla bara såhär, det här är perfekt. Så ska den vara otroligt snabb. Alltså den går, vad har vi, 80 km i timmen, 100 km i timmen från paket liksom. Så att det här kommer bli ett magiskt monster. Och den är också på lipobatterier. Så att jag ska snacka lite mer om det sen. Men det här kommer bli en så nice video. Det är supersnöigt ute nu idag. Så att den här bilen, första turen för den här bilen då, den kommer få så mycket stryk. Alltså det är liksom slaskigt och snö ute. Så vi har alltså nästa steg i vårt så här radiostyrda liksom, så här sidospår på kanalen. Vilket jag tycker är skitkul. Om du ser fler såna här grejer, bara droppa en kommentar där nere och droppa en like på videon. Så här, ju mer engagemang det är liksom, desto oftare... Ofta kör vi. Den här var rätt dyr dock. 8000 gick hela kalaset på med laddare och grejer. Men vi ska unboxa idag. Det är bara vi har en bra video framför oss alltså. Jag är riktigt taggad. Alltså vi är riktig lekstuga hemma hos Gabriella. Jag håller på att bygga ihop den här också just nu. Jag tror ni kommer se den videon efteråt. Det är världens största Lego Ferrari. Alltså vi är på steg 300 nu va? Det är helt sjukt vad lång tid det tar. Okej, men så det vi har här då, det är en Traxxas Slash. Det är en 4x4 från Traxxas. Jag var borta och köpte den i samma butik vi var i somras. De är jättetrevliga, hjälpte mig fett mycket där som var schyssta. Det är lite av en djungel allt där. Det är mycket att hålla koll på. Men det som är absolut stora skillnaden då, är att den vi hade innan, den vi hade i somras, var en Traxxas Stampede. Jättebra typ så här nybörjarbil var det de klassade som. Och jag kan hålla med. Den var fett nice. Men den gick först och främst på NIMH-batterier, vilket är inte lika kraftfulla. Och de batterierna är bäst i början. Så att första 5 minuter med den bilen, jätteroliga. Sen blir den liksom så här, sen blir den trött. Så att den här går på lipobatterier, vilket är... Alltså det är typ det nya som har gjort så här, så att radiostyrt har liksom blivit jättestort på senaste. För jag ville ju hålla på med när jag var liten. Men då var det liksom, man skulle köra bensin och det var nitrobilar och... Alltså nu är det så lätt att komma in i, ni vet. Andra stora skillnader då. Den bilen vi hade innan i somras, Traxxas Stampede, var den billigaste av de billigaste. Vi hade liksom 2-hjulsdriven, bakhjulsdriven Stampede. Det här är Traxxas Slash som liksom steget över. Men det är 4x4, det är Ultimate Edition, det är... Den är liksom, den har allt. Så att jag är taggad. Låt oss se. Jag körde på en grön förresten, men man kan alltid... Men man kan alltid köpa ny kaross och grejer. Och jag tänker, den här ska vi modda också. Jag har massa roliga mod som jag tänker vi kan göra. Och jag har köpt ett. Jag har köpt vårt första mod än så länge. Oj, nej vad nice, vad stor det där. Vad tycker du Gab, är den här snyggare än förra eller tycker du mer än den andra? Ja, nej den där var mycket coolare. Visst är den nice, kolla! Är den tung? Inte så farligt alltså. Men batteriet vi har, den sitter på laddning just nu. Det väger rätt mycket alltså. Den var väldigt bred. Ja, den är krallig. Den är väldigt, ser ni hur bred den är? Gud vad, det här är sista gången vi ser den så här fin alltså. Den kommer bli mosad. Det var väldigt snygga färger faktiskt. Visst var det? Jag tänker att vi ska göra det sen. Alltså ifall vi ser att vi ska spränga den här karossen för att jag kör rakt in i träd eller något. Då får vi köpa en ny kaross. Men det som jag gillar, som jag tycker är spännande med det här radiostyrda, är att så allting går att byta ut. Du kan göra allting bättre, du kan ändra om vad som helst. Så att några mods jag tänker vi ska göra, vi ska sätta på LED-ramp på den här. Man kan liksom ha en liten LED-ramp här uppe som man typ drar ner till batteriet. Fattar vad nice. Och sen så tänker jag att vi ska... jag vill också ha neon på den här, det ska till och med rätt jobbigt att sätta på. Nej. Jo! Och sen får vi se, ifall, säg att vi smäller av grejer, säg att vi pajar saker. Då finns det mycket man kan så här, förstärka liksom, allting från olika så här, armar till olika liksom... Ja men olika, oj vad nice, olika grejer man kan förstärka. Det här är så fett för det ser ut som så här, det är en vanlig bil med så här fjädring och allting. Fast det är bara så litet format. Vårt första modda, ska jag visa det? Jag hämtar, vänta. Oj kolla vilken fjädring här. Oj wow, kolla! Vad nice! Okej, första moddet då. De här alltså, jag har köpt vinterdäck.
Det finns såna här vinterdäck med såna här paddlar, alltså såna här paddle tires. Jag tänker det kan vi köpa i framtiden. Men då ska det vara riktigt tjock snö. Nu är det så här plusgrader snö, så att det är mycket snö men det liksom smält bort. Så att här är lite grövre däck. De kostar 300-600 för alla. Så att så här, däckkostnaden, det kostar lika mycket som ett vanligt däck, ni vet. Jag tog ut det här bara för att få lite så här jämförelse. Ni ser, det är mycket bredare och sen så är det större djup och alltså så här bättre för lite slask och sånt. Men jag tänker att vi kör de här först för jag vill testa på originaldäcken och så får vi se, vi kanske skiftar de här i slutet av videon. Kommer också nice på de nya sen tror jag. Men vi testar original först. Batteriet ska bara laddas klart och sen så drar vi. Jag hoppas ni hör hur den låter. Alltså det här är nya batteriet som ni ser. Mycket större. Och sen har vi en sån här specialladdare till. Här ser ni batteripacket. Så att det är serious business. Jag tror vi gör så här för att stoppa den. Jo. Varför låter den fortfarande? Ja, den har dragit ut så. Mm. Okay. Wow, vad tyst det blev. Det är nu man märker att vi börjar komma in långt i den här hobbyn liksom. Vi börjar ha sån här mega batterier. Det lyser i alla fall. Ja, nu lyser allt grönt. Kom igen. Ooh. Okej. Okay. Ska jag testa? Oh my god! Inte mitt huvud. Oh my... Jag tryckte typ 5%. Var det rasslar? Ja, var det jätterasslig. Oj, kolla. Den har ett... Kolla när jag snurrar på den. Den har ett gyroskop i sig. För att hjälpa... Oh my god! För att hjälpa till när man kör i hög hastighet. Ser du att däcken rör på sig utan att vi rör kontrollen? Mm. Och nu så rör vi kontrollen. Alltså jag hoppas man ser hur stor den här bilen är nu. Kolla på den, alltså det är helt sjukt ut. Vad cool den är. Den är typ halva min längd. Ja. Alltså jag vet inte om ni ser det på marken här. Men alltså det vart snöstorm och sen har det smält och nu är det slask. Och om ni ser här, jag står helt olagligt. Jag står åt fel håll. Och det är för att bilen fastnar där. Alltså man ska ju stå i färdriktningen. Jag står ju i motsatt håll. Så jag vet inte om vi har fått böter. Jag, alltså vi fastnade där. Gabby, du stod och puttade på igår. Jag stod och brände däck. Det luktade bränd koppling. Ja, vi har ingen bot. Oh, vad nice. Alltså vi klarade oss utan böter. Alltså det här är sista. Säg hej då till den här bilen. Alltså det här är sista gången vi ser den. Du kommer inte vara beredd för att den är så snabb. Och så kör du in i skogen och så ser vi den aldrig mer. Jag vet inte. Nej. Nej. Nej! Vi skulle ha tagit vinterdäcken. Oh my god! Vad det sprutar! Vi kan inte stå bakom det här. Åh, vi borde ha tagit vinterdäcken. Okej, men kolla, det är 4-wheel drive. Kom igen. Nej, jag tror inte det, alltså. Hur djupt har begraser då? Oh my god! Jag tror vi måste ha ren asfalt. Åh, skojar. Alltså, varför? Vi bor i ett kylskåp halva året. Det här är vad man får. Läckte bra! Jag har en idé. Det, här nere, alltså vi har aldrig varit där i skogen, så finns någon väg. Här är det mega slask. Vi testar, jag vet inte att man kan gå ner här. Nej, ska vi gå ner där? Oh. Skidspår här. Jag vill bara säga, du är världens bästa flickvän. Men... När din 25-åriga pojkvän med en liten radio i bil i handen bara, men följ med ner i skogen. Och du bara, du hakar på. Nej! Vi klarade oss. Men det här funkar ju. Det här är ju skitbra. Det här är fartsträcka. Okej, speedtest. Okej, jag kör fullt nu. Det här är 0 till 100. Max från start. Aj! Det sprutade jättebra! Det sprutade grus! Varför vi gjorde vårt rätt? Det här är ju mordvapen. Alltså. Vi måste ha asfalt, hallå. Ja, men det går. Nu kör jag typ 10 per gas, jag skojar inte. 10 cent, max. Wow, vad den är sjuk! Det här, alltså det vi hade innan var en leksak. Det här, bro. Wow! Den är jättebra.
Så det kändes som att få så här paintballskott på sig. Ja, när den sköt, för jag körde ju max 0-100. Varför stod vi bakom den? Varför är vi dumma i huvudet? För ni ser allt grus, den sprutade allt grus på oss. Alltså den är sjuk. Den är bra på att drifta. Den är jättebra, det är ändå four-wheel drive liksom. Men jag tror om vi har, om vi ger asfaltunderlag, då kommer det säkert stegra sig. Aj, men sluta. Okej, jag vill du köra lite. Nej, skojar. Vi har haft det i 5 sekunder. Nej, förlåt. Ja, det kommer bil, det kommer bil. Ska jag hämta det eller? Att du skojar, jag vet inte när vattnet den ligger här. Ramla inte. Nej, jag vill inte. Jag tror det. Oh my god, den är helt dränkt i snö. Alltså kolla här. Oj, ja, det är så mycket snö här. Okej, vi får lägga den i risbad sen när vi kommer hem alltså. Risbad? Ja, för den är inte, alltså, den är inte vattentålig, men den är ju stänktålig liksom. Wow, vad den är rolig. Den är helt sjukt. Den är helt annorlunda än den vi hade innan. Alltså. Alltså, den ser så sjukt oproportionell ut när vi står och håller den. För den är verkligen så stor. Nej. Gabi. Men du valde den sämsta vägen. Ja, det är inte bästa vägen. Oh, skogen var nära. Nej, jag tror inte. Nej, det är typ frostisvatten där. Alltså. Men det som är fördelen med den här då, med att det är lipobatteri, är att den har full, den här bilen kommer ha full effekt liksom tills den dör. Det kommer vara som radiostyrda båten vi köpte. För första radiostyrda bilen vi hade var jättekul de första 5 minuterna. Men sen så dippade batteriet när det är typ under 80%. Då får det inte ut full effekt. Men såna här lipobatterier, de är liksom fullt ös från start till slut. Så att det är väldigt soft. Alltså det är jättesvårt att hitta stunt nu när det är så mycket snö. Här har vi lite osaltat alltså. Det blir så här. Den här är helt sjuk alltså. Den här är... Nu såg man ändå ganska stor skillnad. Ja, men det är så att så fort vi kommer bort från snön då. Alltså. Och ni ser ändå hur halt det är. Vänta, okej, hör ni det? Fullt ös bort dit. In i snöhögen. Antingen, okej, två alternativ. Antingen så kommer den mosa in i snöhögen typ 50 km i timmen, eller så kommer den flyga över. Vi får se. Oh my god! Igen! Lätt! Kolla, det här! Vad sjukt det där var! Igen! Landa här! Det är ju typ 10-15 meter eller? 10 meter kanske? Vågar man stå här bakom och filma då? Jag tror ja, alltså, du kommer ju bryta något. Kolla, den kraschlandade först här. Först här, sen studsar ner här och sen begravd här. Är det, oh my god. Varför gör du sådär? Jag vet inte, jag lär mig aldrig alltså. Jag vet inte, vill du filma här? Jag kommer stå där borta. Det här blir ju skitkul. Okej, jag backar lite. Jag vet inte om det är snön, men jag kan inte göra högersvängar. Jag kan inte svänga höger, jag kan bara svänga vänster. Jag vet inte om det är snö... Ja, oh, det är helt snöpacket här. Oh my god, kolla. Det kan vara det. Oh, nej. Oh my god, det funkar. Alltså, vi har stått i några minuter. Jag har stått och blåst och allting. Sen slutade jag med att jag testade det. Bara slänga ner den på marken. Det var det som löste det. Jag tror bara att det är så mycket snö som var i vägen alltså. Okej, jag trodde vi hade pajat den första dagen. Det hade varit hemskt att paja den direkt. Som med driftbilen. Ja, men problemet med driftbilen, det var bara batteriet alltså. Så att det löste sig. När vi hade laddat, jag hade laddat den 2 gånger, det funkar. Okej, jag ställer mig här borta nu då. Är vi redo? Jag kommer fullt för... Alltså. Det alltså, jag tittar, ni fattar. Ser ni mycket snö det här är? Och det är den värsta sortens snö, för den fäster sig bara. Alltså den här grejen som är nice med den här bilen, att den tar allt, den är tålig. Säger jag nu så spricker det 1000 bitar. Kolla, alltså det är geni. Ser ni hur mycket snö som satt fast i den eller? Är det då? Inte lika bra. Nej, vi kollar spåren här då. Flög upp och sen. Men hade snön varit, hade det varit minusgrad? Nej.
Hade det varit minusgrader, då hade det varit perfekta ramper alltså. Det är plusgraden som förstör allt. Den är helt störd i huvudet alltså. Kör en till inför, på stora backen tycker jag. Redo? Ja. Såg man den flyga? Ja. Den försvann. Alltså det här är de bästa pengarna vi spenderar. Och det sjuka är, det här är liksom en riktigt bra prisvärd som man kan göra mycket med. Det finns en X-Max som jag kollar på som är så här stor, jag skojar inte. Och den tar två stycken såna här dubbla batterier. Den är helt brutal. Sen kollar jag också på, jag vill testa flygplan. Jag vet, det finns en till båt från Traxxas som verkar helt sjuk också. Det finns helikoptrar, det finns en bil som är legit. Alltså det är en snabb, världens snabbast RC-car. Den gör 0-100 på typ 2 sekunder och den... Den åker typ 150. Alltså man kan köra på motorvägen. Vi har så mycket kul planerat alltså. Se till att droppa en follow om ni inte har gjort det. Ni som är här och riktiga OGs. Alltså ni... Mycket kul att se framåt. Går vi lite längre nu? Ja, vårt gamla rekord var ju där. Så att det är en till meter. Den här är dock begravd alltså. Nej, där. Kolla, vi har dragit ner skogen. Vänta. Oh, okej. Okay. Jag måste dock säga, alltså, den här premiärturen vi har haft, magisk. Det har varit alla förutsättningar mot oss, men vi har fått det funka så bra. Det har varit skitroligt. Tänk sen i sommar när vi kan så här köra, eller i vår bara, ge oss en månad. När det inte är så mycket snö och man kan göra så här ramper med jord och man kan stunta av liksom i skogen. Och det är så nice. Skogspromenad senare. Ja, oh, hur länge har du varit ute? Typ en halvtimme eller? Okej, okay, är vi redo? Alltså jag är lite orolig för hur det ser ut här under. Oh my god. Åh, skojar du? Ah, det här kan inte vara bra alltså. Okej, okay, jag vill bara säga en sak. Alla ni som är super liksom experter på sånt här, jag ber om ursäkt. Alltså jag gör verkligen det, men jag tänker att jag tar den för laget. Om det pajar, vi fixar det tillsammans. Kan vi stänga av den här nu då? Nej, det här såg inte jättebra ut. Kan du avstänga va? Ja, nej, okej, hur löser vi det här, Gabriella? Har du... Jag vet inte. Här ligger batteriet. Oh my god, det här kan ju inte vara bra. Det är ingen risk för överhettning i alla fall. Jag... Kan du typ skaka den lite? Jag vet inte. Måste vi göra det här inne? Jag får köpa din matta till dig, Gabi. Alltså, kolla på den här! Det här kan inte vara bra, alltså. Tänk att det här är första dagen vi har haft den. Det är inte så att den är så här 10 år gammal och har varit med och kört 20 000 mil, utan... Den här är... Oj! Det ligger ju en sten här! Det är en jättestor sten, jag kan inte... Kolla här! Jag ser. Wow, jag får inte se ut den. Åh, oh, kolla, den här stenen satt fast i fjädern. Och det kommer vara så mycket omhändertagen av den här bilen sen. Den har stått upp och ner ett tag. Jag har försökt torka ur och göra den så ren som jag bara kan med de verktyg jag har. Och så här ser det ut nu alltså. Så att det ser absolut bättre ut än vad det gjorde innan när det var täckt i slask. Det var liksom helt omöjligt att få bort all slask. Men det här är ju liksom så här, den var ju fabriksny för 5 sekunder sedan. Så att problem som jag ser, det har börjat bli lite ytrost här uppe på de här skruvarna. Så att ni ser, vissa av skruvarna börjar få lite ytrost på sig. Annars så ser det bra ut, det är bara liksom det jag kan se. Och sen så finns det vissa delar jag inte kommer åt. Alltså jag kan inte komma åt hit och torka här inne, jag kan inte blåsa bort här inne. Så att det jag tror jag behöver, först och främst, en luft på burk. Jag behöver så här lufttryck så att jag kan bara så här psh, psh, blåsa bort allting. Sen behöver jag nummer två, jag behöver ha VD40 alltså. Jag behöver ha lite sånt och bara kunna så här köra lite på skruvarna här. För ni ser att det är så här små pölar med vatten, jag vet inte om ni ser. De är lite blöta de här skruvarna. Det går liksom inte att komma in här och få bort det. Så att jag behöver verkligen blåsa ut det. Det enda jag skulle kunna göra är att typ skruva loss allting här och ta loss den. Men det känns som att jag bara kommer göra mer skada än nytta då. Alltså. Jag är inte riktigt redo för det alltså mentalt. Men det här var succé. Jag älskar den här bilen. Det är jättekul att ha tagit det här steget. Det ska bli spännande också. Jag har massa kul saker planerat. Men håll utkik för framtiden. Första körningen tycker jag var sjukt lyckad. Tack för att ni kollat hörni. Ha det bra, ta hand om er och vi syns på kanalen snart igen.